Det hela började egentligen med att jag började läsa Bibeln. Bara så där. Utan att ha för avsikt att skriva en bok om det. Men jag blev så rasande när jag kom in i texterna. Så jag började anteckna så där som jag gör alltid när jag läser. Och så tänkte jag, det här måste andra kvinnor ha skrivit om innan. Det är ingen som har skrivit om det här. Vi sitter och pratar om att vi behöver lite tajt i någon fin färg. Men klänningen i sig är väldigt vacker. När vi hade gjort trilogin med Borders, Limits och Movements, varav både Borders och Movements var skapade på Malmö stadsteater, och där tematiken var just det gränsöverskridande och mer migration och också hur vi kan gå över våra personliga sfärer och ta in och möta och ge plats. Och i det arbetet så blev det mer och mer uppenbart att det var kvinnorna som stod för väldigt mycket av lösningarna av de utmaningar och de situationer. Det gick inte att se på att använda de gamla metoderna, utan det var de kvinnorna som stod för de nya sätten att lösa saker. Och så jag började intressera mig för, men vad är det här? Vad finns det i kvinnors sätt att organisera eller lösa problem på andra sätt? Är det något som går att se igen? Och då träffade jag Gunilla Thorgren, och hon hade inte skrivit klart då. Men hon berättade för mig att ja, men det här är precis, jag håller på och forskar på det här. Och vet du vad? Redan liksom genom hela världshistorien så finns det exempel på hur kvinnor har strukturerat och organiserat sig i en cirkulär eller omsorgsrationalistisk struktur med ögat i mitten och byggt upp ganska samhällsbärande funktioner. Sen har de inte fått finnas så länge, för att det som också är gemensamt i historien är att kvinnor har stoppats eller bränts eller förföljts eller så vidare. Men det intressanta är att det har pågått liknande sätt att strukturera sig i alla tider med liksom hundratals år emellan, utan att man vet om att de andra har funnits. Och det här intresserade mig jättemycket. Och samtalen började om att ja, men det här är nästa föreställning eller nästa projekt att ge sig in i. Jesusrörelsen, som jag kallar den för, var i första hand en kvinnorörelse. En revolutionär kvinnorörelse runt profeten Jesus. Och där hade Maria Magdalena en central roll som en av hans närmsta lärjungar. Och den som såg uppståndelsen, hade upplevelsen av återuppståndelsen och sånt där. Och på 500-talet så hade hon blivit för populär. Så då tog en påve och skrev om historien och förvandlade henne till den hora eller prostituerade som hon sen har varit i konsten sen 500-talet och i musikaler och i litteraturen och så vidare. Vi har tränat sedan i maj för att få med ett nummer på lite högre nivå än vad man hade fått om man bara hade gjort det ett par timmar. Vi har jobbat fysiskt och så har vi jobbat med textdelen. Och nu börjar vi hamna i den situationen att vi börjar sätta ihop allting och liksom se om den här merchen som fungerar. Det kommer ju vara framförallt otrolig akrobatik, som Micke sa, aldrig har gjort på den här scenen. De kommer få se konstformer blandas. De kommer se fantastisk kostym. När konstformer möts
så blir allting oftast mycket bättre. Vi är snuvade på ett starkt kvinnoarv som jag hoppas nu ska bli synligt. Alltså det ger en kontinuitet i kvinnokampen. Det ger en stolthet. Det var inte alldeles svart. Den mörka medeltiden som vi brukar säga, den var en lysande tid för kvinnor som kämpade.